Tjena YouTube och välkomna till en liten Call of Duty 4 Modern Warfare. Det är lätt online att köra alla multiplayer. Kolla lite klasser, sen den. Ja. Kör lite Frifröl, FFA, på distrikt, ser ut som det ska bli. Nej, det blir inget där, men jag är lite förkyld så att det kanske har hört, men vi kör vi på en annan bana, Countdown, typ någonting. Jag kan inte uttala det riktigt, men den banan kör vi. Jag tänkte det var två avsnitt kanske, det höjde jag lite där också, men kanske ska jag göra två avsnitt. Då ser jag. Men vi får se. Ska vi köra med... Oj, nej, inte det. Snippen här kör vi med. Vi ser hur vi kämpar lite här i början. Gör vi. Jäklar vad rädd jag blev. Han såg inte mig där först. Eller jo, det gjorde han. Det bara blev konstigt här. Här ser det ut som att dör då. Jag knifar ju han. Jävla noob. Gud vad han suger då. Där ägde han. Jävla noob. Det dog jag ju. Jag dör. Vad blir det? Kanske kan jag försöka ta mig. Så kommer en mongo där. Då synkar jag lite också. Så han måste bli jäkligt taktare. Jag tänkte knifen, men det gick ju åt skogen. Skogen, som säger sälpskönska. Nörlig kills. Jag tror vi byter. Så kom det ett annat jädra mongo där. Dör då. En kille. Tack. Tack. Kanske jag kan ligga.
camper också. Och där såg jag han, för jag trodde att det var någon där, men det var det inte. Eller jo, jag trodde att det var någon där, och sen så var han där. Att jag inte trodde att det var någon. Ja, jag kanske pratar lite tyst för att jag är lite sjuk. Jag är lite sjuk, svettig som en gris, tror jag, lite feber och så. Jag vet inte om jag har feber. Åh jädrar, vilken kille. En liten headshot. Man kan stå också. Jag glömde den där. Jag gjorde det där. Ha. Jävlar då, vad jag äger då. Camp, jag faktiskt lite. Kämpigt avsnitt. Där såg han inte, eller hur? Svettigt det blir då. Fan. Också. Glömde jag prata lite där också, men. Aj, aj, aj.